Yo, what up och välkommen till en ny video. Jag sitter här med The Jeepson. Ni har antagligen sett han x antal tusen gånger på den här kanalen. Och idag ska vi reagera på en video som du och jag gjorde. Ja. När vi började, när jag i alla fall började den här kanalen. Det här är väl tredje eller fjärde videon. Och våra första challenge. Ja, faktiskt. Det här är absolut, och vi började fan nästan med den värsta. Det är helt sjukt. Men i alla fall, det här var när vi gjorde Milk Gallon Challenge. Och jag minns den här challengen som att det var kallt och väldigt jobbigt för magen. Alltså, vi har gjort många challenges, men jag tror alltså att det här var nog den jobbigaste. Ja, jag skulle nog fan vilja påstå det med faktiskt. Det och bajsbejen. Jag nämnde inte. Nej, men ska vi dyka rakt in i den här videon eller? Det gör vi. Lämna en like på den här videon. Ja, om ni tycker om den här challengen och vill vi ska göra det igen. Nej, jag skojar bara. Nej, men ge en fin tumme upp och tack som fan för att ni kollar. Så nu ska vi kolla här då. Åh, mitt gamla intro. Det är snyggt. Ja, det är det faktiskt. Det är jävligt snyggt. Jag ska bara sänka lite här. Kan inte sänka mig. Skitsamma. Vad fan? Vad liten man var där. Nej. Jag är liten nu med, men... Inte alls vara. Hallå! Välkommen till kanalen. Åh, herregud. Med min kompis Jesper. Ni kan kolla in hans kanal någonstans. Här kanske. Där man inte vet hur man ska redigera. Köra Milk Gallon Challenge. Milk Gallon Challenge. Aj. Alltså den lampan är ju bäst. Jag dricka väldigt mycket mjölk. Och det är definitivt inte sponsrat av Arla. Nej, det är sponsrat av Arla. Det är inte ens Arla. Och till det här behöver vi faktiskt inte bara två liter. Men vi behöver... Fan, det här var minnen. Väldigt mycket mer. Fy fan vad mycket mer. Vi först har ju helt enkelt förlorat då. Skriv här nedanför. Jag tror att inte lampan bländar mig först. Alltså. Ja, faktiskt. Är du redo? Fan, ja, jajamän, nu kör alltså, fan, vi. Vad mycket mer kan gå fel liksom. Det är rätt kul att de här två sekunderna inte klipp bort den. Nej. Nej, för fan. Det är typ vi. Det är så dåligt, det är så dåligt så det är sjukt! Vad fan tog jag? Jag vet inte. Klädd som tvättkorg typ. Jag känner för din. Och då är det 4,5 liter faktiskt. Är det 2 liter på en sån? Då kör vi. 6 liter. Och det som jag tycker är kul, vi har ingen bakgrundsmusik. Nej, vi har ingenting verkligen. Men jag redigerade fan detta i Movie Maker. Ja. Det var inte Adobe. Åh, det är så kallt! Ja, det är det. Kanske vi lagt en mikro först. Brain freeze! Nej, fy fan. Du har alltså som satan där ju. Vi tar väl. Detta var en lördag för vi hade jobbat på morgonen. Nej, ungefär längre ner din. Ja, precis. Ingen längre ner din så ser man att det skit igenom. Nej, fan. Ingen slamskor. Nej, det är ingenting verkligen. Det är bara rakt igenom allting. Nej, men jag måste ha klippt någon gång. Jag vet inte riktigt lika mycket som... Hur fan man druckit en lite ju? Nej, jo, det är halv. Man ser att den blinkar, den är, eller wobblar. Måste visa dem att jag faktiskt dricker. Alltså, du har ju hela kocken i munnen. Ja. Och du kör det här. Klassiska. No emotions. Alltså, det är så kallt. Det är så kallt. Du bara babblar på. Ja. Ska inte dricka, men jag dricker då. Fy fan, jag minns det som att det var igår. Fy fan vad med du. Nej, alltså det var hemskt. Nej, det var inte nice alls. Brain freeze. Nu är det varmare. Nej, fy fan. Vad hemskt. Det kommer från kungen. Shit. Det är så bra att vi inte ens har klippt någonting. Jag har inte klippt den här gången. Jag fick väl inte ens ner en. Eller fick jag det? Nej. Nej, jag fick jo, inte det. Jo, det fick du något. Det var här din
Spotta loss. Ja, just det. Men det var inte jättegott. Min silver, fan, jag kommer inte med mig, tack. Nej, kan man nu säga. Jag tror du började på din andra, jag är inte helt säker. Alltså det är så mycket mjölk, så det är helt galet. De mina grannar som bodde precis igen måste ju tycka att du är dum i huvudet. Alltså varje gång jag gapar så kan jag få lite till. Men sen kommer det en del. Fan. Tänk hur cool man måste. Oh, wow! En gång! Fan. Tänk om man kunde redigera så här. Har du kvar den kepsen? Ja, någonstans. Ja, jag tror fan. Det kommer vända sig här nu. Om inte den är kastad. Vad sa du? Vi kommer vända nu. Ja, jag tror det. Alltså, och så dricker jag mer. Alltså kroppen går från mig. Men jag kommer ihåg, det var fruktansvärt. Nej, det kommer. Jävlar. Nej, för fan vad är det? Yes. Du bara rinner näsan. Åh, äckligt. Fy fan, och du bara viker dig. Yes. Ja, du vann ju allting. Alltså jag mådde så dåligt. Jag mådde så jävla dåligt. Om ni ska göra den här challengen så gör ni fan det på egen risk. Men det kommer sluta sådär. Jag kommer ihåg den lukten bara. Ja, fan. Du tvingar upp dem. Ja men vad fan, jag har ju typ 2 liter mjölk i mig. Fy fan. Ja, du förbereder dig, du vet vad som kommer. Det roligaste var att det bara fortsatte dyka. Ja, varför fan gjorde jag det? Jag har redan förlorat. Jävla dumt. Jag ville, har du lagt fan upp det före mig? Jag ville, ja, men jag spyrde ut hälften också. Fy fan. Så, är det där klart? Öppnar vi en till? Nej, det fan hade inte jag gjort idag, kan jag säga det. Jävlar du! Alltså, den kom djupt! Hur kändes det när den kom? Och du har ju inte ens kalvat än ju. Fan inte ens. Lugnare eller någonting. Just det, det är för som sa. Alltså hade man tagit temperatur så hade det fan stått 20. Ja. Men jag kommer att de var ju synkade i början. Ja. Sen så blev de ljumna, sen blev det asvarmt. Ja, men alltså det var hemskt. Mm. Där är jag nu klar. Ja. Ja, men du har fortfarande allting i dig. One down. Jävla kallt. Hoppa 2 kvar. Fixar du. Och där är man inte kaxig. Det fan hinner bli natt där med. Ja, det kan jag. Alltså, det var så jävla kallt. Jag kommer ihåg det stank mjölk som satan lejde. Åh, fan. Nej, det där var jättedrum med det. Ja, gör som det. Jag blir mitt kint upp. Nej, fan, alltså, det vill jag aldrig om den, alltså. Aldrig. Varför dricker jag fortfarande? Det är ju helt idiotiskt. Du har redan förlorat. Ja, vad trodde du skulle hända? Jag tror det är bäst att ta fram den här. Jag tror det var den här som var bäst. Åh, det är så ögon. Fy fan, ja men det bara... Fy fan. Ja. Jag håller med. Ja, jag med. Oh. Alltså, det är inte ens kul. Ingen är att dricka, det kommer gå ur. Oh my god. Ja. Åh, fy fan det. Jag ska inte vad jag gör där. Ah, fan, ska inte du? Jävla tur att det var tjocka väggar där. Vad är det som hänger där? Nej. Du har ju dött. Du har ju dött. Alltså, det var hänger. Var kom den ifrån? Ja, för jag vet allt. Nej, fy fan. Ja, det är sjukt. Ja, för det, ja. Det var det. Jag kanske skulle gjort som kepsen. Nu dricker du igen ju. Ja, vad fan. Jag tror bara att vi sa att vi ska dricka mer. Eller? Mm. Jag har faktiskt klippt lite mer nu. Musik. Nej, nej, nej.
Men ibland kanske man skulle tagit kepsen. Här kommer hon. Här spelar det som satan. Jag behöver inte ens göra någonting. Jag vet inte. Jag försöker snacka det här. Jag vill dricka mer sandsprit, men det går inte. Jag bara öppnar. Jag behöver inte göra någonting längre. Kroppen är bra. Nej, fy fan vad vidrigt. Jag skulle tappa allt. Som en kepp. För länge sedan. Jag har gett upp på livet, det ser ut som... Ja, du det. Nej, fy fan. Jag har snart fyllt hinken när du kommer dit. Jag hostar bara i början. Då dricker jag igen. Fy fan, manligt. Det var nej i näsan. Nej, jag sa väl... Nej, det var inte ens lönt. Oj. Jävla mörkt det är nu. Det jag var tvungen att få ut det alltså. Jag minns jag mådde så jävla dåligt. Du smakar så äckligt. Just det, smaken var bra. Oj. Jag minns jag stoppade mina fingrar alltså, för att jag var tvungen att få ur mig. Ur mig. Jag... Ja, du var... Nej, du har ju fan druckit asmycket med mig. Nej. Nu börjar jag skratta. Åh, gult! Ja. Fan. Jag lägger ner min spotta. Alltså, det här är sjukt. Det är sjukaste jag gjort. Det är den första jag känner. Nej, för fan. Ja, det gjorde det verkligen. Jag dricker kaffe. Dricker kaffe där? Ja, det gör nej, inte mjölk i alla fall. Tack för att ni har kollat. Check in hans kanal. Tack för att ni har kollat. Subscribe. Gilla det. Jag är pausa. Nej, fy fan. Och ja, det är samma. 3 år senare. Jag skulle aldrig se om den. Nej, inte jag heller. Alltså det... Om ni vill göra detta så får ni skylla er själv. För det kommer sluta sådär. Alltså, ja, men det är hemskt. Ett tips bara är att dricka inte det för kallt. Nej, gör inte det. Lägg den i mikron eller ugnen. Ja, nej, eller bara ha det framme typ i 5 minuter. Ja. Men testa. Ja, gör det. Och sen ska ni skriva vad ni tyckte. Aj, men nej. Fy fan vad pinsamt. Men det var i alla fall det. Vill ni se fler sådana här videos så kan ni bara skriva det i kommentarerna. Så ska vi se vad vi kan lösa. Men i alla fall, det var den här videon. Tack för att ni kollat. Gå in på The Gibsons kanal. Och lägg en prenumeration. Det var rullade tungan. Men i alla fall. Ni vet vad ni ska göra. Glöm inte bort att gilla, dela och följ inte redan så är det kanske dags att göra det för jag lägger ut en video var tredje månad. Men i alla fall ni får ha det skitbra tills nästa video. Nu är det blir vet jag inte, men det var allt. Den kom. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of